There was some hemorrhage. Ja. Man kan behöva lösa en till. Jag gissar den där. Var det ett av att du var halvbrynt? Ja, halvbrynt sa jag. Jag har varit i stötterna i kyrkan. Ja, 29 skulle jag ha. Är det utsändning i tävling? Ja. Säger någon annan då. Nej, men vad fan, vad gör riktigt pris? Det tog en grå. Ja, 6,5 då. Det tog bra. Ja, det var jävligt bra. Och då köpte ju Lennart nå. Men då vart ni ju, när han tog kartong, vart ni ju 2 dagar inomhus för att det skulle torka upp. Åh jävlar. Och sen var det 40 käringar då. Och hur var det då? Lennart. Jag tog lite ner. Vad sa du? Jag vet inte när du ser den här saken du har gått. Vad heter det? Va? Vad heter det? Det är livrerat. Det är livrerat. Har du inte det nu? Nej. Och jag sa att jag har det. Det är livrerat. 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 Det är Så hej till publiken. Hon hade fattat och hängde. Hej! Kuken på den. Vad är det då? Han ser lite ut som där vid hål. Nej, jag är för sinad. Kul att hon lever hem. Ja, jag känner här. Hej, hej. Hur är det här? Det är en säng. Du har pengar. Jag har fått en ny bäl. Jag har fått en ny bäl. Vad kan det här då? Räcka så. Tjäng! Tjäng! Det här är alltså tjäng. Tjäng. Tjäng, tjäng. Vanlig. Var? Var lite lugn va? Eller hur? Inte alls så jag. Jag har sett den här förra Är det någon god mat du tar? Ja, men han vill ju ha pengar. Nej, jag kan inte mer. Vad Johan, vad är det? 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 Skåla för arrangörerna som orkar ha oss här så länge som de önskar. Ja, jag vill! Ställ dig upp! Bönderna på racken och nappar! Fortsatt min väg råker i föreningen. Jo, han är vaken än. Skål för arrangörerna! Skål! Vi kan fira dem hela med en liten skrotbilslåt. Som många av oss kan. Det är inte så svår text. 1, 2, 3, 4. Ja, det här kommer de att gilla i Stockholm. Ja, tror det. Går det att klippa bort Truls på filmen? Nej, men han blir kompletterad. Han fastnar inte. Han fastnar inte. Han blir smalbind. Du fastnar inte heller på lite jävla negativt. Kring! Titta Hasse där. Hej! Fride! Hej! Fride! Skål! Jan, vänta, nej, jag tittar inte. Fin va?
va? Ja, verkligen, va? Sudda, va? Molto. Molto, molto. Ja, ja, si, si, kom brenna. Utmanat han så att han ska äta upp en tallrik full. Pillar du? Äta upp en tallrik full med chili con carne. Och när han har gjort det så har jag... Den... Kan du byta? Kan du torka tårarna på villkor och vall? Så ska jag kolla så att tallriken är tom. Det finns mycket dumt folk här i bilen. Det här är alltså om dialog. Titta, här sitter de. Ja. Nu gör de inte. Det är de alla ledsen jävla. Ja, de är dummare än dumma. Alltså, dummare än sig själv. Och så sen, okej. Okay. Nej, men den där killen kommer att sitta här. Vi filmar stolen. Ner med kameran! Röstol. Vad ska du? Ja, han är på väg. Jag tar upp den här och då ska jag betala han under den här. Nu kommer han här. Nu har jag tallriken. Och det är mycket pengar i dessa år. Nu ska vi kolla. Ja, vad smör. Vi vill ha en min innan du äter det. Ska du ha smör? Säg det. God mat, mycket god. Ska du ha smör? Den här är en detalj. Det var väldigt trevligt att svara här i Hongkong. Gör på dialekt. Gör på dialekt. Gör på dialekt. Ma är en annan ekon. Är den med idag? Okej. En sång för bröder som Nilsen vann. Ja. Vill du? Ja. Men har du skoter där? Har du ett skoter då? Ja, skor då. Är det sen som har varit nio? Åh, då kommer lappen upp igen. Vi väntar en stund så sticker vi över kameran och ingenting annat. Det är hans gina för mig. Hon kommer snart upp en liten knark. Ja, men vi räknar nu. Vi får röpa ni åt det. Det är stoppet där röpningen är borta. Det är en filmkamera. Ja, vi tog en runda där. Åh! Och ni kan vinna huvudbåsfältet och hästarna och drömmen har en sån där. 100 kilo hägg. Ja, du får modell. Sitt på det! Han inte svalt den blicken på bokstaven. Men bokstaven var inte hemma. Han låg på bordet själv. Trappade och sparkade. Och sprutade med benen. Men vadå? Spruta? Han hade ingen spruta. Här kommer Micke Hellström från Mörsel. Kan du filma han? Lallarna! Flygare! Flygare! Flygare kan ingen vara trallalala. Vi har Mörsel. Mörsel! Mörsel första fortsättsägare! Det är trevligt att vara här, tack. Det här kommer vi att göra nästa år igen, vi ser ju fram emot det. Vänta, alla öde in i en normal steg så att alla hör. I normal samtalsstol så att alla människor kan höra runt omkring. I den normala samtalsstolen som ni använder hemma med er käraste, använd den nu! Ja, stopp! Och gummet! Hur ska det sig? Han tycker att du är svåra i champagne som han har fått idag med förslagen, ja naturligtvis. Prisutdelaren sitter här ensam med Nils Dörr och han tar en skål med vinnaren. Skål! Skål! Vacker skål! Vad roligt att du kunde vinna! Denna soliga dag, Agne 1936 på Årstafältet, ljuva gröna fält. Penningsummen uttalas i form av en
ner sig. Ja, det är parkeringsboten, vi kallar det där. Nej, det är en parkeringsbot, slipper du att betala. Ja, jag frågade just om han hade växer på 5000. Kolla vad han sa. Vad sa du? Ja. Jaha, jävlar, gömmer mig farhet. Stockholmspolisens poliskår har inte kommit hit än. Men är på väg. Vi väntar nu sen saken. Vi väntar alla med spänning. Ja. Har du snorre på den jävla kamera? Ja, snabbt. Rätt då. Hej och hej, Ljungman Jansson. Det var kul att ni kunde komma, era vinkelögen skrabbar till Stockholms stad, 07542. Nej, förlåt, 08. Nej, men tjena, Mika. Den har kommit. Snyggaste tröja som hans gummor har påtvingat han.
ta sig en liten nutta. Titta, vi kan släppa över bordet. Finns ingenting annat än sillstrupe. Nu ska vi spela målet och rukta målet och besörja en lite rolig. Ja, vi har en grann som spelar över igen. Och lekt en röst, baby. Det var hållet här. Det var hållet här. Det är tyst minut. Och det är som stappar händerna, han får fan i folk. Förbannade djuren. Han får inte köra någon ny barn. Nej. Emma, säg så. Han får göra alldeles fjärna. Totalt tystnad. Nu var jag bestämd. Ja, det kände jag på mig att jag var lite bestämd. Ja. Ja. Men nu vill jag sjunga en bit eller vad? Sen går du med dig i fett. Nu vet inte folk. Ja, jag har inte haft bort händen. Han. Nu ska vi få dig att blåsa. Kör! Fan, du vet hur det låter. Det är farligt. Men jag tar det här först. Tar det här hungrar. Nej, lappan. Ja. Ja. Nu. Kör på! Ska du blås på då? Ja. Ja, nu börjar det. Vad är det? Ja, nu börjar det. Har du gjort det här? Det tar fatt nu. Det är fel. Länge sen vi klockan låna blå. Det var så länge sen vi klockan låna blå. Yeah.
jag håller på att spela in. Jag tycker det är Frank! Jag håller på att spela in här till Jan Lindberg nu. Jag blir sur på om inte Frank hjälper mig mer än vad han har gjort.